Hej och välkommen ska ni vara till ett helt nytt avsnitt. Space Energy på min kanal. Idag har jag faktiskt som sagt bytt. Jag har bytt karta. Vad är detta då? Vad ska det för oss? Aning vad det är jag kapade väck nu. Någonting säger mig att det är något som inte ska vara här. Denna. Nej. Det är typ på jorden tror jag det är. Men jag har aldrig varit här faktiskt. För det var väl typ i samma vevas som jag slutade då att spela. Har jag för mig. Jag letar efter det. Då kommer man in i denna. Jäklar. Vad har jag fått i denna? Ish. Men. Hur vänder man den? Denna mackafjongen, den mår nog inte så bra. Det är typ nackdelen att inte bygga grejerna själv. Hade jag byggt att som sagt då själv, då hade jag vetat hur det skulle byggas. Där då. Så vi kan väl. Vad är han nu? Där. Så. Jag tänkte precis säga. Så vi återuppstår. Så jag tänkte precis säga. Att vi. Ja, vi tar en liten paus. Så är vi strax tillbaka igen. Ja, då var vi tillbaka här och nu så har jag faktiskt då som sagt startat om här bara för att det hände något med spelet. Det låg sig i pausläge och jag lyckades inte ta mig därifrån. Vad är detta? Varför är den genomskinlig? Det är frågan. Då är ju här. Vad är detta? Är det pang-pang? Japp, det är det. Då ska vi bara ta oss. Ja, vi tar väl och
plocka isär den här. Racka bajsan eftersom den... verkar inte funka ändå så. Men... han... nu är det... faktiskt så att det är slut för idag. Men glöm inte bort att tumma upp klippet. Kommentera, prenumerera så ses vi imorgon i ett helt nytt avsnitt på min kanal. Så ni får ha så bra så länge. Hejdå.